bröllop. Nu råkar han vara den som gifter sig. Men han vill ändå hålla ett tag. Så det är jag gjorde några löften för mig själv inför det här talet. Jag har hållit många tal. Och alla talen har varit det bästa den kvällen. Olle, du vet vad jag snackar om. Så är de här reglerna. Ett, jag får inte lära mig det här talet utantill. Jag skrev ner det och sen efter att jag skrev ner det så har jag inte sett på det mer. Det konceptet har jag såklart jobbat med på i 8-9 månader. Hallå, vi är här. Jag hade två andra regler också, men jag glömde ta dem. Men det var något i stil med så här, lär dig ingenting. Jag vill börja med att tacka med folk. Tack för att alla ni kom hit. Wow! Ni flög in från Göteborg. Ni flög in från Stockholm. Ni flög in från Houston. Ni flög in från New York. Erik, var är du? Jag har släp i New York. Fräset, du flög in från New York. Ni flög in från Skopje. Sa Göteborg? Ja. Vi tar tåget. Tack till alla ni som har tal. Wow. Wow. Olle. Wow. Wow. Tack till Erika och Grabe. Hej! Utan er, ingen fest. Mycket bra. Ja. Ja, det var riktigt jävla bra. Det känns som det finns mer att tacka. Tack till... Pappa som betalar. Alla ni som ska vara DJs ikväll. Tack till Emilia. Tackar! Jag har sett spellistorna. Det är låtar man har glömt att man älskar. Inte bara. Tack till alla föräldrar. Pappa som betalar. Morföräldrar. Och allra störst tack till mina föräldrar. För att ni gav mig och Emilia den här festen i bröllopspresent. Mamma betalar. Det är mer än generöst och det är, jag tror jag talar för alla sex det här om att det var nice att vara här. Det var nice. Det var very nice. Gubbarna gillar att vara på fest liksom. Och tack också för att ni hjälpte att rodda det här bröllopet. För det är inte helt jävla lätt att lösa ett bröllop i Frankrike, men ett bröllop blev det. Och då önskar man, undrar man kanske, varför har vi bröllop? Jag pratade med Emilia igår och sa såhär bara, jag kommer inte ha ett kul tal. Jag kommer ha ett strängt tal. Emilia, bra. För kärlek, det skojar man inte om. Så här, så som jag ser det är att man har ett bröllop, man gifter sig, man har vigsel av fem anledningar, fem sätt att lova någonting till varandra. Fem löften. Det första löftet är till varandra. Man lovar att man ska ihop i resten av sina liv,
Och det är det viktigaste löftet. Men det är också det lättaste löftet att bryta. Alla här har lovat något liknande till folk och sen inte hållit det. Nej, men det borde räcka, men det gör inte det. Så då gör man det andra löftet. Staten. Man går till rådhuset. Man får papper på att man är numera fru och man och hustru. Man åtnjuter skattelättnader. Man behöver inte skriva ett jobbigt testament. Allt är frid och fröjd. Staten ser på en som liksom en istället för två. Och det är värt väldigt, väldigt mycket. Och Emilia, jag vet att du älskar staten. Men det gör inte jag. Och alla här har betalat någon person svart. Gått mot rött. Ni har ljugit mot staten. Nej. Nej. Alla förutom Zetterberg har ljugit mot staten. Så även om det är viktigt, jätteviktigt, så har kanske inte det bara fem år liksom superbäring. Så då kommer det tredje löftet. Samhället. Man byter namn. Man ändrar sin status på Facebook. Man gör alla de här stora, viktiga sakerna. Alla här har suttit bakfull någon gång och kollat på Facebook och sen sett någon som har gift sig för 2 år sedan och skilt sig och sen nu har gift sig igen. Och tänker bara, hur fan kan de med? Superlike. Det är samhället. Så de håller in länge. Samhällets dom. Älskar. Och samhället bryr sig inte så mycket om det här löftet, men vi bryr oss ganska mycket om samhället. Så det är det tredje. Och det fjärde löftet som man gör. Nu ska vi bara räkna hur det är så då. Varandra. Ska jag räkna upp dem igen? Staten. Samhället. Gud! Så då tänker man så här, okej, det här räcker inte. Det här räcker inte. Så då går man in i kyrkan, man ställer sig framför prästen, man lovar inför församlingen, inför prästen, inför Gud att man ska vara ihop i resten av sina liv. Och det här är lite beroende på vad man tror på, men jag skulle inte vilja efter jag dör stå där i himlen och bli liksom ansvarig för att jag har ljugit. Jag tror att jag kommer hamna i himlen. Ishi. Så, jag kommer inte ljuga för Gud. Det kommer jag inte göra. Och det är en jävla grej liksom. Men det femte löftet. Och det stora löftet är det löftet som jag och Emilia gör inför er. För varför har man en fest? Varför bjuder man 60 personer som man älskar till Frankrike? Till sin kyrka, till allting. För att vi vill lova att vi ska vara ihop resten av våra liv inför er. Och varför vill vi göra det? Jo, för att ni ska hålla oss ansvariga för det löftet. Om vi inte skulle hålla det här löftet, det kommer vi göra. Vi kommer ihop resten av våra liv. Men om vi skulle skilja oss, då är ni kränkta. Då har vi lovat er någonting. Alla er här 60 har vi bjudit hit för att lova någonting. Och sen håller vi inte det löftet. Vad fan, för det är ju riktiga vidriga människor som inte gör det. Vidrigt. Vidrigt. Så ni, jag älskar er alla
hopa. Men ni har också ett ansvar, för ni håller oss ni håller oss ansvariga för det här löftet. Nils, vi har pratat om det. Rickard kommer slå mig om jag inte håller löftet. Men ni andra ni, om inte jag eller Emilia håller det här löftet, så kommer ni bli djupt besvikna. Ni kommer tycka, men vad fan, ni lovade ju det här. Ni stittade, ni tittade med över mig. Och du lovade att jag och Emilia ska vara ihop resten av våra liv. Och ja, och det kommer vi ju vara. För att vi har bjudit in alla er bara för att säga det. Det är därför ni är här. Emilia själv. Wow. Emilia själv! Jag älskar dig. Jag kommer ihop med dig och vara gift med dig och älskar dig hela mitt liv. Varenda morgon jag vaknar är du det första jag ser. När jag går och lägger mig är du det sista jag ser också. Det är egentligen det enda jag ser är du. Men det är nice! Du är den bästa personen jag någonsin träffat. Du är den snyggaste personen jag någonsin träffat. Du är den bästa jag någonsin har träffat. Att få vara ihop med dig resten av mitt liv är... Ingen skulle kunna önska sig någonting bättre. Jag längtar efter vårt liv. Du är det absolut bästa jag någonsin har mött. Och vi kommer vara gifta tills vi dör. Jag älskar dig. Puss. Smile!